Hej och välkomna till en ny unboxing-video. Jag börjar med ett brev från Marcus Westman. Som sig bör. Jag ville bara säga att ni missade en detalj i en recension på Syn i fjällen. Pulka-scenen känns som att det är en referens till pulka-scenen i filmen Ett päron till Fassa, firar jul. Det är mycket mer att det är en typ av referens eller rip-off av den scenen. Precis. Varför får inte någon som filmar hälsningar här bort? Okej, okay, what? Det här är någons riktiga ansikte. Vad det här? Mitt senaste offer. Det står 33 här inne. Det här är 33 offer. Jävlar. Är det en sån Doctor Who-nyckel? Det kan ju vara det. Vad den är? Tack så mycket. En schackpjäs. Av någon anledning. Du vet ju att varje drag är som ett val i livet. Ja, en nyckelring med... Det är han gitarristen i AC/DC. Men titta här. What? Det är typ jättemånga. Ja, vi får gå igenom hela vägen här. Jag hittade alla de här på golvet. Det måste man ju kan få dem. Ja. Supernatural, säsong 3, episode 4-7. Disk 2, okej. Okay. Ja. Disk 1. Supernatural, säsong 4. Svamp Bob, Wally, Harry Potter, 1-4. Till Wii. Ja. Det är verkligen blandade grejer alltså. Ja, ja. Supernatural, ännu mer. Vänta. Det här är... egengjorda. Det är därför de har så himla låg upplösning. Så nu fäst mot dina så här piratkopieringsskills. Mer Supernatural, ännu mer Supernatural. Det är alla säsonger av Supernatural. Ett guldmynt. Han behöver inte vara klok för att lyckas. Snarare på den. High Chaparral, Big Bengt. Okej. Okay. Någon nyckel. Vänta, va? Till något akademibokhandel, va? Vänta, va? Bara, jag jobbar på akademibokhandeln. Här är nyckeln. Ni kan komma in. Sen en tärning. Pokémon. Toscoin. Med en Gyarados på baksidan. Tack för resultatet av vårstädningarna. Precis, tack så mycket. Då öppnar vi ett nytt. En film. Helena Bergströms Selma. Och det här är då inte den amerikanska Selma. Som är en bra film. Utan det är Helena Bergströms version. Ja. Biografi om Selma Lagerlöf. Lagerlöf-släkten hatar filmen. För att Selmas fosterbarn framstår som en tjuv. Och jag hatar filmen för att Sofie Elkans karaktär är totalt missrepresenterad. Så den återstående frågan är alltså. Vad tycker ni? Han var hälsningar Ronja. Okej, okay, alltså det där låter intressant ändå. Mm. Med så många skiftande åsikter om det. Precis. Va? Okej. Okay. Vänta, va? Det är... To Freedom, L. Ron Hubbard. Scientology songs composed by L. Ron Hubbard. Ja, men för fan. Innehåller hit som The Evil Purpose. Ja. Det verkligen innehåller hitsen. Ja, verkligen. Dock, lite besviken, ingen Stairway to Heaven. Men ni har omslaget färdigt. Det är han nästan bokstavligt. Borde ju kört en cover på den. Ja, det hade varit fruktansvärt. Nu borde gjort det. Ja, jo. Sitter här och redigerar den här videon as we speak. Alltså. Och nu är vi då på markeringen. Lägga in när vi lyssnar på det, frågetecken. Så nu ska vi göra det. Vad ska vi ta? Ska vi ta The Evil Purpose, eller? Va? Vi får akta så vi inte blir copyright-claimar nu. Alltså? Det var mycket bättre jag trodde det skulle vara. Ja, jo. Det är cheesy som fan, men det är typ såhär. Ja, på ett kul sätt liksom. Kom igen, sjung nu. Okej, okay, det där bombastiska introt blir ju direkt förstört. Vi har en till borde kolla. Ja. Why worship death? Jag har ju länge undrat varför man ska dyrka döden. Så att, alltså man gör ju det. Ja, varje dag. Liksom. Precis. Men man kan inte hjälpa det. Han har aldrig ifrågasatt det. Men nu ska vi få höra varför. Låter lite som den här arabiska... Ja. En present till Basse från Marcus Kingen Westman. Ej, det är Alfred Hitchcock-filmerna. Vi snackade om Alfred Hitchcock och att du inte hade sett filmerna. Well. Nu måste du göra det. Det var ju en bra person. Ja, det här var ju en bra film. Ett fotbollskort. Jag heter Johansson. Han gillar fotboll. Hej Monte Fianton, före detta Basse Movies. Tyvärr fick jag inte plats med några delikatorbollar i mitt brev. Så som kompensation får jag en av mina fyra, Marcus Rosenberg. Har du King Hässlehåla? Hälsningar, Marcus HT. Så han skickar bara en dublett. Bara på en av mina många. Ja. Och han ritar en Wabu. Det är ändå rätt likt Wabu. Tack så mycket. Ja.
Eftersom att ni har bjudit in Dunderhumor till BRIS, så undrar jag om ni kan bjuda in ännu större YouTubers. Ja, om folk vill vara med och plågas. Och om vi vill ha med dem. Ja. Adlibris har skickat ju. Visst inte att Adlibris var fans av oss? Tänk så är det BRIS-kokboken. Det ni kanske inte har boken. Så. Har ni sett det? Någon har skrivit en bok om mer mat. Okay. Är det inte BRIS-kokboken? Okay, jag ser redan nu vad det här är för jävla bok. Och den som har skickat där kan fara åt helvete. Okej, okay, det är fucking matte. Över 100 sidor ångest är vad detta är alltså. Du får som PTSD nu alltså. Fuck you, så skickar detta. Tack så mycket samtidigt, du lade mycket pengar på detta. Så ja. Tack. Det är någon jävligt konstig version av Alice i Underlandet. Tack så mycket för det. Erik Autoball. Ja då. Erik Autoball. Sen har vi Drome Racers. Detta är Lego Racers 3 inom situationssäkert. Ah, okej. Okay. Vi ska marknadsföra de här nya leksakerna så Lego Racers 3 får inte bli bra. Det ska bli det här skitet istället. Cartoon Network. Tecknade pärlor. Och vi fick en pärlboll också. Finns ett pärltema här. Jag vet inte hur Lego Drome Racers passar in i det temat, men det kanske den här lappen avslöjar. Hej! Det är så ofantligt kul att se hur bra det går för er. Jag vill även tipsa om filmen Thriller, A Cruel Picture. Den filmen har för mig att Quentin Tarantino var jävligt inspirerad av. Jag har sett lite klipp från den typen av grejer, men aldrig sett hela filmen. Tack så mycket! Oj. Barbies och de tre musketörerna. Är det fjärde exemplaret var det nu? Det har varit lite Barbie på sistone. Tycker du? Den här filmen har jag faktiskt sett. Är den bra eller? På min frit. Okay, jag känner inte dig för det. Nej, jag vet inte ens var man ska börja med den alltså. Tack så mycket. Det är en Illuminati-logga som är överstruken. Tack så mycket. Okej, okay, det är ett PlayStation 2-spel. Du vet, vi andra, vi är på PlayStation 4 nu. Får hänga med. Åh oh, nej, för helvete. Dinosaur Adventure. Det enda skit som är på dem är typ bara så här. Vi har ett litet pussel. Och här är ett brev med också. Tjena Montefianten. Jag har skickat till er ett spel som ser helt förjävligt ut. Och jag är inte helt säker. Men det ser ut som ett jävla Dingo Pictures-spel. Du har helt rätt där. Tack så mycket för det. Det är från Marcus Westman. Han har ritat en skånsk flagga och skrivit Montefianton Creations. Vi byter logga nu va? Precis. Vår nya logga är en skånsk flagga. Det är ja. Typ så här. Jag undrar om det finns en chans att ni kanske recenserar någon fler av era riktigt gamla filmer. Kanske. Det hade varit kul, men vi har gjort så många nu. Det är det som är. Alltså, vi vill inte att det ska bli tjatigt, vilket det finns en risk att det blir. DVD-akvarien. Yes. Den här ska vi recensera. Ja. Gör om din tv till ett vackert akvarium och välj mellan akvarieljud eller klassisk musik. Fiskarna behöver aldrig matas. Perfekt stämningshöjare. Det är fest va? Vänta, jag ska bara köra igång en grej på tvn. Alla bara, nu festar det igång. Vi går vidare till nästa paket. Vad kan det här vara då? Kan det vara en brasa då? Ja, det, antagligen så är det en brasa. Men faktiskt, man behöver inte ha brasorna på DVD längre. Det finns faktiskt på Netflix nu. så du tänker på det. Vad fan är det? Reklamfilm för radiostyrda bilar och båtar. Titta närmare på filmen och du förstår skillnaden mellan det vi kallar riktigt radiostyrt och allt lekradiostyrt. Det här är för riktiga entusiaster. Inte för några jävla barnungar. Tjena Felix och Basse. Jag har märkt att ni får alldeles för många dåliga filmer i eran post. Så jag tänkte bidra med två filmer som faktiskt är av bra kvalitet. Ingen oro om att recensera dessa inte. Bara sitta och njuta framför tv-datorn. Det förtjänar ni. Ha det bra hörni, Victor Karlsson. Detta kanske är han som ritar våra title cards. Spana in honom, han är bra. Här är ett USB-minne. Från Jimmy Nyström i Huskvarna. Från Jimmy Neutron. I Huskvarna. Och ett brev. Skönt att se svenska YouTubers som inte håller på med challenge-videos och tråkiga vloggar. Åh fan, det hade vi planerat med att börja med. Ja, som du säkert märker nu ligger ett USB-minne med i brevet som jag skickade. Och den ligger en film som vi gjorde på gymnasiet. Den får vi spana in. Synes värld, synes ljudkalendern. Men den är väl bra? Så den kan vi inte ta. Den är bra. Vad är mer? Vi har en sån klosspenna. En sån här till cykeln. Det är bra. Många som skickar så här lite bra ha-grejer. Ja, precis. Och sen resten är typ så här spelkulor.
Är det någon 5-bygg i den? Nej, det är en 2-bygg. För alla så här spelkule-analfabeter så kan vi berätta vad en 2-bygg och en 1-bygg och allt det här betyder. Nu har vi bara en 1-bygg och en 2-bygg, men vi kan ju börja där i alla fall. Ja, jo, jo. Det här är en 1-bygg. Inte värd så mycket, men den här är ganska snygg ändå liksom. Det här är väl den billigaste skiten liksom. Ja, det är inte värd någonting. Vanlig flottel. Byta inte till den. Här har vi en 2-bygg. Den är lite större. Och sen hade vi då kunnat visa upp en 3-bygg. Den är typ så. Ja, och sen 4-bygg. Sen 5-bygg, sån riktigt fet stålkula man kan kasta på folk i ansiktet. Precis, här hade man en 5-bygg var man liksom legend på skolgården. Mm-hmm. De där kulorna, ja. Med typ så här Cornflakesfläckar, typ så här. De tyckte man ändå var jävligt balla. Mm. Och jag hade typ så här, jag köpte jättemånga såna. Mm. Och typ så här blev lurad på typ hur många som helst. En dag gick jag dit, alltså till skolan, med typ så här 10 såna. Mm. Kom hem utan någon enda. Mina föräldrar bara, vad händer med kulorna? Bara, Jag är sämst. Jag blev förlorade. Tack för det. Går vi vidare. Oh! Det är ju den. Den filmen har vi velat ta tag i. Ja. Vänta, den är till och med signerad. Ola Paula Koskis actionfyllda sci-fi komedi med ett monster och snus i käften. Sen har vi The Eternal Daydream, Soul Fragment, Time to Kill, Acoustic. Ja. Oh. Call of the Nerd Man. Gillar ändå den lite mer avskalade versionen av Time to Kill. Det här brevet är säkrat! Uppskattar de här säkrat memesen. Ja, filmen jag skickat med i detta brev är en värmländsk skräckkomedi. Det var min pappa som visade mig att den här filmen existerade. Han jobbade nämligen på bio och en kväll hade regissören av den här filmen en visning på den biografen. Lite deprimerande var förstås att typ ingen kom på den visningen. Nej. Grät. Sen en liten bonus, because why not? Så skickade jag även med ett exemplar av mitt bands debutalbum som vi släppte för ett par månader sedan. Jag tror att Felix kommer gilla låt nummer 12. Låt nummer 12 var då Call of the Nerd Man. Jag vet inte riktigt hur jag ska tolka det, men jag ska lyssna och se. Vänta. Säg inte nej till lite dank Greta Grispåse. Sen har vi en tidning. Åh, nej. Föredrar Twilight utan vingar och utan prinsessstatus. Och om Twilight ska ha vingar, både Rarity, Applejack och Pinky får vingar också. Den konflikten hållit mig uppe dag och natt. Jo, jo. Alltså, jag vet inte, jag vaknar kallsvettig mitt i natten ibland och bara... Ska inte de andra få ha vingar? Ja. Här är två filmer. Ringaren i Notre Dame. 2. Nej. Någonting om möjligt ännu sunkare. Scooby-Doo 2. Nej. Monstren är lösa. Ett brev. Hej igen Felix. Här kommer två nya filmer. Är jag den enda som tycker Bassi ser lite ut som Guillermo del Toro från 1993? Skriv i kommentarerna så får vi se. Ett paket med texten skriven i papyrus. Vi uppskattar ju redan fontvalet liksom. Karaoke-kungen. Jag har aldrig hört talas om den innan. Rånarna. Det är ännu en sån jävla Michael Persbrandt-program som bara, när skedde den? Ja, flimmer. Och är det moroten här kanske? Moroten gör sin första roll. Och Åsan är så på jaktstigen. Sen är han någonting till. Ölunderlig. Tack så mycket. Ja. Är ett paket från apoteket. Jag hör ju dock att det är filmer i. Jag visste inte att de sålde filmer på apoteket. Men det kanske är såna instructional videos hur man typ så här. Sväljer och piller. Ja. Eller så är det bara medicin liksom. Alltså ni är fan helt sjuka. Men alltså på ryggen, ni ser helt sjuka ut. Alltså ni borde gå till läkaren. Tobbe Trollkar, Party Trick 3! Oj, oj, oj. Att de ändå kom upp i Party Trick 3. Det är imponerande. På baksidan så är det vilken svårighetsgrad. Kapa repet, den är svår. Jävlar, det låter inte så svårt. Bara kapa ett rep. Ja. Hur jävla svårt är det? Bara ta en sax, klippa. Ja, men jag ska definitivt lära mig att trolla som Tobbe Trollkar. Mm. Så nästa event vi har va? Ska jag köra några av de här. Ska jag köra indiska duktricket då? Sen har vi Svansjön The Game. Skapa 5 magiska trollspön med föremål från skogen. Ja, alltså jag är såld. Trän då, man hugger ner dem liksom. Skövla skogen med Barbie. Sen har vi Prinsessan och Tigarflickan The Game. Skitbra, tack så mycket apoteket för dem. Ja. Jag ser redan nu vad detta är. Alltså. Det här tackar vi för. Vänta, va? Delicatobollar. Jag har aldrig sett dem här innan. Havssalt och karamell. Det låter ju inte helt fel. Alltså. Original delicatobollar också.
också. Ja, jag tänkte väl. Ja, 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 ja. Tack så mycket. Och här är ett brev. Ett två brev. Följ mig på Instagram. Ja, om ni vill följa kingen. Ja. Så har ni hans Instagram snart. Kommer jag ha sagt Marcus Westermans namn mer än min flickväns namn. Så ofta skickar han brev till oss. Ja. Tjena boys! Kommer ni ha en Felix recenserar julkalender i år? I sådana fall så har jag ett förslag. Det är jakten på tidskristallen. Vi har inte bestämt vilken julkalender det kommer bli i år. Vi kommer göra en julkalender i år. Men den som du nämner här är en contender. Vi har inte bestämt den, men kanske blir den. Lorax. Jag har faktiskt aldrig sett Lorax. Jag har hört väldigt blandade åsikter om den. Antingen folk som fucking hatar den. Eller folk som tycker den är lite med. Så någonstans är det spannet. Precis. Ingen som säger att den är skitbra. Sen har vi Monster High på Blu-ray. Och sen fick vi en till Monster High. Känner en kille, va? Han kan ta en Blu-ray. Han bara ser vad som är på den och berättar det för honom. Riktigt magiker. Är det Tobbe Trollklart? Det är en fyra på den listan. Ja. Kunde typ så här, läsa av en Blu-ray med händerna. Tom och Jerry, Meet Sherlock Holmes. Sen har vi Barbie presenterar Tumme Lisa. Känns som att varannan film de gör är Tumme Lisa. Så jag vet inte riktigt vad. Nu är det tillbaka till rötterna. Vi går vidare till ett lite ihopknycklat paket. Som är ihoptejpat med silvertejpet från helvetet. Är det sån military grade eller? Det här använder militären för att typ så här, trycka ihop sår på laga flygplan. Det är... Oj. Fan är du käkat upp dem innan du skickar dem? Alla mot dem besviken. Alltså. Detta är ju en tragedi. Alltså. Dock jävla prank. Alltså det här är ju verkligen... Vill du gå ut med soporna, Kalle? Nej, jag har en bättre idé. Typ så här, skicka soporna till Montefiore. Ja. Oh, apoteket har skickat mer. Alla de där sketna filmerna kan inte vara helt rediga i huvudet efter det. Alltså. Jag har bokat in en tid hos psykologen nu. Och här kommer en låda med antidepp, så att ni... Ja, okej, först. Det bästa från Big Brother 2002. Nej, det där var ju verkligen det bästa från Big Brother 2002. Här finns det IQ-poäng att förlora. Precis. Jävlar många IQ-poäng. Och Beck, Kartell. Det här då är en musikal med Kartellen. Bara Sebbe Stax i huvudrollen som Beck. Tack för dem till att börja med. Och nu är det Military Grade Silvertape här. Shit alltså. Eller är det det? Jävlar, alltså man ser att de lagar stridsvagnar med den alltså. Ja. Oh, vet du vad det där är? Turkiska någonting. Det där är turkiska Star Wars. Det är det? Ja, det är det. What? Den är fan legendariskt rolig alltså. Vänta, va? Titta på detta liksom. Den ligger liksom inte. Den ska det? Ligga där. Någon svamp eller vad är det? Den är typ formbar. Vad är detta? Okej, jag ska inte sabba den nu. Så, men vad? Jättekonstigt. Vågar man sätta in den här i datorn? Det är typ såhär. Man kraschar den nu. Ja. Ginza. 40 golden years. 72 minuter trailers, videos och tv-spottar. Så det är bara en massa reklam. Man har. Och denna igen. Allting annat är typ så här tecknat. Men hundarna, de typ så här, we didn't give a fuck. Vi klä på dem något fult och bara tryck upp en bild på dem. Scooby-Doo. Ghoul-skolan. Och Boogie Boos förbannelse. Billy Blade. Billy's pizza-spel. Nej. Man käkar Billy's pan pizza för att bli stark. Man käkar Billy's pan pizza för att bli stark verkligen. Ja. På tal om Billy's pan pizza. För ett tag sedan hade de en sån kampanj där man kunde få en så här Billy's pan pizza bandana om man köpte ett par Billy's pan pizza. Och jag såg det och tänkte bara, vem fan kommer på sig en sån jävla bandana i Hässleholm för ett tag sedan. Jag såg en snubbe som hade Billy's pan pizza bandanan. Och jag bara, du vågar göra det som ingen annan vågar göra. Jag tror du ska sluta med att bara, och dagen efter cykla ut med den. Precis. Jag hade kapitulerat till Billys kraft. Okej, ett brev. Vad tyckte ni om Sveriges prestation under fotbolls-VM? Jag tyckte vi gjorde bra ifrån oss. Ja. Jag tycker det var synd att inte Brasilien gjorde det. Jag har ingen stark åsikt. Fotboll. Fotboll. Sam tar över. Magnus Härenstam spelar bingolotto i 90 minuter. Missa inte det. Ja. Han hittar en ring som har magiska krafter. Förvandlar honom till andra personer när han hamnar i jobbiga situationer. Vänta, va? Vad är detta? Allt kan hända sådär till och med. Shit, allt kan hända. Jag kan nu lista upp flera grejer som inte kan hända i den. Världskrig. Ja, det kan inte hända. Om du gör det, intressant. Ja, precis. Han kan förvandla sig till olika personer i olika jobbiga situationer. Han blir till Hitler. Precis. Vilken dråplig situation, jag blir till Hitler. Råkade invadera Polen igen. Vi får många så här frimärken. Tänk om de har lagt en sån här typ, du vet, sån här skillingbanko.
Sånn her som vi... Og vi bare... typ sånn at vi trykker sønder den. Tror dere de går inte å feste så lett på... Nei, men altså... Om man ikke teiper fast... Har du talat om silvertejp? Silvertejp er fast jævla silverbanker. Det börjar bra. Och en skiva... Hå? Jo, det är denna. Den har vi fått skicka tidigare. Jävligt jagad. Vänta, vad? Vad är det? Jag vet inte. Och ett brev. Den här filmen hittade min pappa på nätet under 90-talet. Den sålde hela 100 exemplar utanför en konsumbutik i Övik 1995. Jag jobbar på Postnord och tänkte meddela varför ni riskerar att få trasiga paket ibland. På terminalerna har vi speciella skannrar som mäter av mögelhetsnivån i paketen. om utslagen överskrider 3.0 dp, Dingo Pictures, så poppar vi inte mot paketen för att skona folk från innehållet. Det är bra att veta. Jag har ändå känt på mig att det är något sånt som händer. Tack så mycket. Yes. Det är en Skåneflagga. Ah, jo. Så det börjar bra. Här får ni den skånska flaggan. Sen har jag en fråga. Kan ni göra en recension på Hasse och Tages film Äppelkriget? Inte sett Äppelkriget, men vi har den på DVD. Jo. Så vi får kanske glö på den. Ett fett paket. Jävlar, den var så fett så den nästan skamar i magen med saxen bara så. Allting blir roligare med lite våld. Helt bra budskap, skicka vidare. 1996, Skåne. Det är en årsbok typ, med allt viktigt som hände i Skåne. Nu står en grupp människor under mandelträden och tränar tai chi, kampsport, i slow motion. Så det var det viktiga som hände i Skåne. De har börjat med tai chi, någon sån spännande grej. Världens största konspirationer. Se Olof Palme på omslaget där. Ja. Vet ju alla vad den konspirationen handlar om. Ja, ja. Det var Palme som sköt först. Palme, han sköt ju Kennedy. Det är det just det. Eller så var det att Palme var först på månen. Men så... han sköt Kennedy från månen. Precis. Citat, bara som jag råkade se. Lisbeth tror att det kan vara kroater, tyskar, israeler, sydafrikaner eller amerikaner som ligger bakom målet. Någon av dem. Ett brett spektrum där. Vi har några misstänkta. Hela USA. Det kan vara en person som har gjort det. Ja. Och sen toppar vi det med lite Pelle Svanslös. Pelle Svanslös. Skåne, konspirationsteorier, Pelle Svanslös. Ja. Radu, någon borde förstå. Det där är en referens till Henrik Möller. Och han kände de små knubbiga händerna rulla och knåda hans kropp under vilda tjut. Radu, Radu, Radu. Tjena pågar, jag är flitig Adrian Brass 2-spelare och det var genom dessa videor som jag upptäckte er. Jag har därför en fråga till Basse. Vilken RML-rank har du på Steam? Själv har jag 669. Alltså jag har typ så här pinsamt dålig, 1550 eller någonting. Så det, jag har inte vunnit mycket. Jag säger då för de som inte vet vad det här handlar om. Man börjar alltid på 1600. Förlorar du matcher så sjunker det lite. Vinner du matcher så går du uppåt. Så jag är inte bra. Jag är inte bra på det helt. Fast du skipar på det bara, så vad fan snackar du om? Det är ju jämfört med motståndet. Jaha, okej. Okay. Det var vi som suger så hårt. Jag ställde den här frågan på Q&A-videon, men den serien försvann ju bara. Det var för att dölja den här sanningen. Precis, du såg den frågan och bara, nu stänger vi igen serien. Det var så random. Det är så jävla typ så här healing-sten. Och ord om vänskap. Oh, nu jävlar ska det läsas. Så är de här, jag får pysslingar. Den som söker en vän utan fel blir utan. Turkiskt ordspråk. Jag gillar att den ändå har en sån här duster, vad den heter på svenska. Ja, jo. Man kan ta av liksom. Typ så här, bara, jag ska nu läsa vidare imorgon. Så ja. Precis, tack för det. Okej, det är en helt annan dag nu. Vi hittar en liten påse till med paket från Comic-Con. Så nu öppnar vi dem också. Vi har första paketet här. Med alpackor eller lamor på omslag. Det ser ut som alpackor. Sådana här långhalsfår som det heter. Ja. Det är den latinska termen. Okej, det är Bombay Dreams som vi har i ett par upplagor nu. Och bröllopsfotografen som har kostat 5 spänn. Det är väl ungefär vad den är värd. Och... jag har fått ett brev. Nu har jag hittat 2 filmer som jag ser fram emot att ni kommer att recensera en vacker eller hemsk dag. Det blir nog en hemsk dag. Yep. Sen så har vi en bunte med ihoptejpade filmer. Becky och Tim, Spooky Spirits. Visst tänker man att det här skulle vara någon tecknad serie eller någonting? Vet du vad det är? Nej. Det är ett pusselspel. Är det typ Tetris där bak? Det är typ Tetris. Sen har vi Sanningen bakom, Kvällens gapskratt. Och slutligen Mästerkatten i stövlarna. Och sen har vi då... ett paket till. Det är Atlantis 3. Utspelas också år 2020. Så om 2 år
Okay. Så det kommer detta ske. Nej, men då får vi spara trean till 2020. Vi kommer ändå att hinna klippa det innan 2020. Nej, precis. Tack så jättemycket. Då går vi vidare till det sista paketet. Nu hoppas ju jag att den här personen har skickat skor. Ja. Om vi tittar på mina jävla skitskor. Det går inte att knyta det ordentligt. Hur kan du ha på dig de skorna? Och där är hål i botten också, så det kommer in stenar eller vad som helst. Hur kan du ha på dig de skorna? Jag skickar ett par nya skor till dig. Det här är lite mög. Okej. Okay. Så någonting säger mig att det här inte är skor. Nej, det var oj, inte. Oj, det var en massa Alvin and the Chipmunks-filmer istället. Och utan what? Clickbait. Delicato. Det är en massa ostbollar. Jag tror det som jag fick på mig nu var typ så här. Alltså, stopp från det. Hej Felix, håll käften Leffe. Vill bara låta er veta att jag älskar er kanal. Och när min mamma såg att ni gjorde en recension på Frostbiten skrattade hon så mycket så att hon grät. PS, min mamma jobbade med den filmen. Hon var scenograf. Hej då från Nancy. PS igen. Jag älskar ostbollar så jag skickade lite till er. Vi märkte det. De har legat ett tag också. Ja precis, vi fick det för ett tag sedan. Gott att det sig. Men gillar ändå att de är ändå ganska färska. Hur färska är de Felix? Den luktar inte helt hundra. Okej. Men tack så mycket för alla ostbollar. Ska vi se, vi läser det andra också. Här kommer vi med några mögfilmer och ett mögspel. Förlåt på förhand, Albin och Nancy. Tack så mycket. Vi har guldlock och de tre björnarna. Ser fucking fasansfullt ut. Vi har Alvin i gänget. Vänta lite, det är ju hela trilogin ju. Prinsessornas hästshow. Man kan spela som de olika prinsessorna. Jag vill säga det som det här Rosemond Hill. Precis, det är Rosemond Hill fast med så här prinsesskin. Det är en mod. Precis. Okej, Mulan. Sen har vi 14 exemplar av det. Du, vänta lite. Om vi går ut hit. Om vi kollar här. Så har vi nu 4 exemplar. Nej, 5. Den gröna är också samma film. Bara annat omslag. Ja, det är det fan. Ja. Här är tips på filmer ni inte behöver skicka. För vi har dubbletter redan. Precis, vi har jättemånga. Kungen och jag. Och den allra sista har vi. Den allra sista är 14 exemplar. Alibaba. Tack så mycket till alla som skickade grejer. Vi uppskattade sjukt mycket. Om ni vill skicka fler filmer eller saker så kan ni skicka till den här adressen. Det var allt för den här videon. Tack för att ni kollade. Tack till alla som skickar paketer. Japp. Vi ses. Hej då.